Är de här dörrarna som kommer öppnas eller? I don't know. Jag tror det är de dörrarna som kommer öppnas. Vi stannar här och tar hand om hoden. Kom hit Max. Aj, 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 aj! Boomer. Tanken är på andra sidan dörren. Hunter, bakom dig. Där, dörren är öppna. Var kom du ifrån? Aj, smoker, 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 smoker. Tack. No problemo. Oh no! Hjälp mig! Okej. Okay. Kan jag få piller, tack? Jag har ingenting i er. God damn it. Ja, jag har värdelös vapen. Spring runt i cirklar, spring runt i cirklar. Fuck this. Ja, nu får jag jaga er. Jaha. Nej! Fuck them. Patrik, kom tillbaka. Vill jag verkligen? Vad är tanken? Han är här. Han är död. God damn it! Någon som sa skit? Nej. Patrik, du måste sänka din mick eller någonting sen, för ditt tangentbord låter för jävligt. Jag hittat pekaren. AK. AK! Ingenstans. Alltså jag behöver ett vapen. Jag hittar bomb. Varför Patrik? Ingen särskild anledning. Precis, varför gjorde du sådär mot mig? Har vi bara kommit ut nu? Nice. I can see the ocean. Oh, man. Oh fuck. Ja, vi har inte så mycket att ta oss till. I wanted to see an iceberg. Om man kan hoppa ut här, kolla. Du kan. Ja, jag tänkte... Ja, titta, man kunde ju faktiskt det. Jaha? Vad hände med Nick? Nick hoppade efter. Ja, så ni rädda. Dum jävel. Ja, det är så du och jag då. Oh. Kom hit. Båda tänkte ja, samma sak. Okej, en tack till. Fort. Han är på ovandäck här nu. Då blir det ammo. Ja. Tog du ammo? Nej, det här är så jävla mycket ammo. Jag vet inte ens ha den här. Hon kommer ikapp mig! Hon kommer ikapp mig! Ja, vad är det med skittet? Du vet, du siktar inte så bra med sniper när du springer. Nej, skojar du? Ja, det gick runt henne. Ja, nu kan jag ta ammo. Nu var jag ändå tillbaka. Ja. Så jag orkar inte gå tillbaka. Ja. Oh! Nej, här fick man inte hoppa ner. Nej. Man fick hoppa ner i vatten, men inte här. Ja, vi ska uppåt. Nu måste det finnas safe, för vi har fan gått igenom en tank och två jävla fällor. Ja, hallå! Ja, det finns ett exit här. Gud, jag kan inte köra med sniper. Jag är helt värdelös med det. Miss! Miss! Jocky! Du tar inte ut mig! Hjälp! Men! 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 Zombien slog i vägen. Åh! Oh, I'm dead! Backa till mig, backa till mig! Ja, men jag kunde inte röra mig. Well... This is good. Ni är nära. Vi må vara nära, men jag är snart ensam. Om inte elden slutar brinna.
Smoker. Kom igen, skynda dig, skynda dig. Jag smoker här. Jag ser honom, han är ovanför dig, han är ovanför dig. Bra, ta honom. Nej! Jag är svartvit, nu måste vi öka. Nobody's going to save us. Ah, fuck. Ut här. Nej. Safe room! Safe room! Ben & Jerry's hade två i fel nu. Yeah! Yeah! Kill the most infected! Oh yeah! Och snygg siffra där, Max. Behövde dig som mest här. Du, fan, shotgun! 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 I found a shotgun! Oh, här finns det vapen. Men, aha, okej. Okay. Jag har inget medkit då. Jag har inget medkit förra gången. Lev med det. Ja, jag får göra det. Var ska vi någonstans? Nej! Fan, tog mig en AK-vägen. Det är ja, golvet. Ja. I have my sniper. Ja, jag behöll den åt dig. Sniper is my only friend. Jag höll den åt dig. Så so be happy. En jockey känns väldigt farlig just nu. En jockey? Ja, men alltså över kanten. Ja, man kan inte gå över kanten, jag har försökt. Du är helt säker? Nej! Man kan visst. Oops. Man vet att det är massa medkits. Jag tar den här shoppen, jag gillar den här bättre. Är det massa medkits? Ja, jag behåller mitt. Var är Max där hos? I'll hit you away. God damn it! Dra bara! Oh my god, jag kan inte skjuta! Åh, Alice är för dålig. Du, Alice is the king. Max, ni snabbt åt dig. Va? Ow! Sniper till. Nice. Oj. Okej, man ska inte köra burst-knappen. Oh, yo! Hey Dennis! Va? Nothing. Men Nick sköt mig i ryggen. Nej, botta kan inte skjuta dig. Jo, botta skjuter mig skitmycket. Nej, botta kan inte skjuta dig i ryggen. Och Nick kan knappast ha skjutit dig i ryggen för han är en bot. Han är en bot och dum i huvudet. Ja, men botta kan inte skjuta dig. Det är omöjligt. Ja, vi är på sista nu. Oh yes. Vi ska ner. Yes. Så långt är vi alla med. Jag bara knuffar runt dem. Damn! Oh, knapp! Nej, tryck inte knapp! Jag har en knapp! Allt man hör bara, oh, en knapp! Nej! Okej. Okay. Så vi ska stå här och ta hand om... Oh, en Molly! Ska stoppa ett bra sniperställe här. Se, vi lägger ner mitt vapen nu och så skjuter vi med sniper ett tag. Det finns inga bättre sniper ställen. Nej, alltså det bästa är att du får stå här uppe. Alltså jag är värdelös med sniper! Hej, ta en sniper ställe här borta ett tag. Jag ser en hunter. Rocky? Ja! Men, kom hit! Hej då, Charger, Jockey. Hunter. Hunter. Charger, Jockey, Charger. Ja, allting utan det ringer liksom. Det är det första gången jag gör fel. Har vi ammo här någonstans förresten? Hej grabbar, ni är bra på det. Heja, heja. Har vi någon ammo här någonstans? Nej. Damn. Vet ni vad livbåten, var kommer den åka ner? Jag vet inte. Men var tryckte du knappen någonstans? Rakt framför dig. Där borta? Nej, där du står. Ja, där. Ser du inte förresten väggarna med pilar? Jo. Oh. Jag tror vi ska dit. Rätt sånt. Jag går och kollar. Jag följer med för du går inte. Jocky, jag går till hållet. Ja. Beam, charger, dodge.
flash över typ. Nej, vi ska nog inte hit. Nej, tack för den dörrknuffen. Men fan! Men vi ska ut här! Vi tar väl in! Oh, tillbaka. Kommer. Fan, jag fan, det var sweet. Jag tror fortfarande vi ska springa tillbaka. Det känns som det. Ja, där är tanken. Jag vet inte var livbåten, den pekade förut på livbåten, men jag kommer inte att vara den pekade någonstans. Fuck, det här sög ju. Fuck, nej! Splitterhoro! Har ni slängt Molly på honom? Nej. Jag är på väg. Eller ska vi spara till nästa? Spara till nästa. Shit, nej, åh, jävla skit. Där är död. Vad fan är livbåten? Ouch. Kan det vara den här vi ska ner med? Den här då, vita fula jäken. Fuck, hamnar jag någonstans? En våning ner. Ja, helt bort. Ah, här kan de inte ta mig. Oh, that was you think. Here comes the hunter. Ja, hunter, tack. I got it. Hey! Nej, fick jag inte. Aha, jag har det bästa stället. Jaha. Hej Max, jag hittar ditt sniperställe. Vart fan ska vi? Jag vet inte, jag är fast här just nu, jag måste åka ner. Sorry. Jag har ingen aning var vi ska. Jag säger till om jag ser något. Ja, vi behöver bara ta någon en tank till, sen pekar de väl ut vad vi ska. Förhoppningsvis. Jag hoppas de gör det, för de gjorde det i början i alla fall, men någon var snabb med knappen. Då visade de inte alls. Då visade de vad båten var. Då stod lower the boat. Nej, det var ingenting för mig då. För mig var det. Har du igång ens att du ska kunna se sånt? Nej, tror jag inte. Nej, det är problemet. Du har inte igång så du kan se typ tips och sånt. Nej. Nej. Fuck tips. Ja, men det är då vi får veta typ vad vi ska trycka och vad vi ska gå och allting. Tips är för veklingar. Du är en vekling. Charlie kommer mot dig. Ja! Står bra där borta, Max? Åh. Oh. Ja, den ska vara pit istället. Ja, man kan hoppa. Här behöver man inte ens sitta, man behöver bara styra musen liksom. Woop! Hur då, Hunter? Var han ute i vattnet? Ja. App, det gjorde han. Vad fan kan de vara så stilla? Jag täck mig, Nick, din dumme jävla. Aj! Jag föll ner igen. Måste vi ta trapporna igen? Oh yes. Nej, Nick, för helvete. Oh shit. Upp nu. Dank, dank. Nick, din dumme fan. Jag kommer, jag kommer. Oh shit, massiv bordsbana. Illa, illa. Oh shit, och han var boomad. Oh, bakom oss! Jag sänkt typ hälften av borden i alla fall. Tanken är på väg. Nej, Max får inte överleva den här heller. Jag ska scouta banan lite här nu och se om ni... Där kommer han. Oop! Har vi tackat oss hit ut bara? Nej då. Pju! Nick! Nick! Hejdå Nick! Botten får inte heller överleva den här. Jo. Okej, nu ska vi se. Snälla att du säger att det är den vita båten. Ja, där är den! Ja, det är den! Åh, oh, Martin, vi måste vänta på Nick. Skjut ner honom, skjut ner honom. Skjut ner honom. Hoppa in, hoppa in, hoppa in. Best solution. Jaha, ingen åker med båten. Där borta kommer en tank till. Var en tom båt.
En tom båt räddades. Save the boats. In memory of Nick and Rainbow ejaculation. Again. Again. Always Rainbow. Always me. Game stats. 33 minuter. Va? Det är bara 33 minuter. Ingen av oss dog, Dennis. Jo, Nick and Rainbow. Ja, men du dog inte. Jag dog inte. Oh yes, åkte ner minst. Jag åkte ner mest. Well, wonder why. Vi är 209 milikills. Hunters, boomers, smokers, chargers, oh yeah. Jag är på minst på alla. Common infected kills, oh yeah. Fuck, jag förlorar mot Nick. The least amount of damage, oh yeah. Well, I shouldn't talk about friendly fire. Kanske därför du tagit minst, för du skjuter alla andra. Oh yeah. Oh fuck, Nick hade bättre accuracy. Oh jävlar. Man är bot. Oh yes. Ja, nu är lite paus. Oh yeah. Oh yeah. Jag ska gå till Lassandra. Jag ska spela.